Hej allihopa, idag hade jag tänkt att köra en look of the day. Och vi börjar med min tröja. Det är en prickig tröja som är axelbandslös. Som ser ut så här. Ska bara... Nej, nu har vi ingen. Så. Sådär. Och sen bara baksidan ser ut så här. Och sen så har jag på mig ett par shorts. De såg ut så här. Och de är typ ljusblå här uppe. Sen så är de typ så slitna här. Och nu är de typ så vita för att det ska se slitet ut där nere. Och de är rätt så långa. Inte med vissa shorts som de går hit. Men ja. Sen så har jag bara duschat precis som mitt hår ser ut som det gör. Och ja, så jag bara lagt det till ena sidan. Men ja, detta var den här videon. Jag har inget smink på mig just nu. Men jag hoppas att ni gillar den. Hejdå!